skulle det kunna gå väl när människorna går bärsärkagång och störtas över och sliter sönder varje oskyldig varelse, var hon än är. Eller så letar man där omöjligen någon kan vara. Det där två slavarna, han och hon, förföljdes av faraonerna och dog i öknen. Och nu vimlade det av faraoner på hela jordklotet, som de hade gjort så litet att man inte kunde bo där längre. Därför förökade sig de goda orden med en förundransvärd hastighet. Vem skulle klara av att se sin allra käraste dö två gånger? Vem skulle uthärda att se henne i de där blodiga skynkena igen? Hur skulle han klara av att titta på henne en gång till, övertäckt med vita lakan?